Jag bara försvann och lämnade grävskopan mitt under arbetspasset. Jag ska gå till skogs, odla baljväxter och sova fram till lunch, karda min egen bomull, väva gobelänger, glo på stjärnhimlen och vandra i snåren och fundera framför träden. Nej, men man vill ju inte på grund av påstådda försumligheter från arbetskollegorna som stannar kvar i gropen misstänkas för tjänstefel och passivitet i sitt arbete. Så, ja, nu när lunchen är slut så är jag tillbaka igen i spakarna.